Det nya Jerusalem. Kapitel 21, verserna 9 till och med 27 och kapitel 22, verserna 1 till och med 5. 9. Och en av de sju änglarna med de sju skålarna som var fyllda med de sju sista plågorna kom och talade till mig och sade: Kom, jag ska visa dig bruden, lammets hustru. 10. Och han förde mig i anden upp på ett stort och högt berg och visade mig den heliga staden Jerusalem som kom ner ur himlen från Gud. 11. Full av Guds härlighet. Och den lyste som den dyrbaraste ädelsten, som en kristallklar jaspis. 12. Den hade en stor och hög mur och 12 portar, och vid portarna 12 änglar, och namn var skrivna där. Namnen på Israels 12 stammar. 13. I öster var 3 portar, i norr 3 portar, i söder 3 portar och i väster 3 portar. 14. Stadsmuren hade 12 grundstenar och på dem stod 12 namn, lammets 12 apostlar. 15. Och han som talade till mig hade en måttstock av guld för att mäta staden och dess portar och dess mur. 16. Staden var byggd i fyrkant och dess längd var som dess bredd. Och han mätte upp den med sin måttstock till 12 000 stadier. Längden, bredden och höjden var lika. 17. Och han mätte upp muren till 144 alnar efter människornas mått, som också var ängelns. 18. Muren var byggd av jaspis och staden var av rent guld, som var som rent glas. 19. Grundstenarna i stadsmuren var av alla slags sköna ädelstenar. Den första grundstenen var av jaspis, den andra av safir, den tredje av kalcedon, den fjärde av smaragd. 20. Den femte av sardonyx, den sjätte av karneol, den sjunde av krysolit, den åttonde av beryl, den nionde av topas, den tionde av krysopras, den elfte av hyacint och den tolfte av ametist. 21. De 12 portarna var 12 pärlor, varje port av en enda pärla. Och den breda gatan genom staden var av rent guld, som var som genomskinligt glas. 22. Något tempel såg jag inte i staden, ty Herren Gud, allhärskaren, är dess tempel, han och lammet. 23. Och staden behövde varken sol eller måne för att få ljus, ty Guds härlighet lyser över den, och lammet är dess lampa. 24. Och folken ska leva i detta ljus. Jordens kungar kommer med all sin härlighet till den staden. 25. Och dess portar ska aldrig stängas om dagen. Natt blir det inte där. 26. Och allt dyrbart och härligt som folken äger ska föras dit. 27. Aldrig ska något orent komma in där, och inte heller någon som handlar skändligt eller lögnaktigt, utan bara det som lammet har skrivna i livets bok. Kapitel 22, vers 1. Och han visade mig en flod med livets vatten, klar som kristall, som rann från Guds och lammets tron. 2. Mitt på den stora gatan med floden på ömse sidor stod livets träd, som bär frukt 12 gånger om året och ger sin skörd varje månad, och trädets blad är läkemedel för folken. 3. Och ingen förbannelse ska finnas mer. Guds och lammets tron ska stå i staden, och hans tjänare ska tjäna honom. 4. De ska se hans ansikte, och de ska bära hans namn på sin panna. 5. Och det ska inte mer bli natt, och ingen behöver längre ljus från någon lampa eller solens ljus, ty Herren Gud ska lysa över dem, och de ska vara kungar i evigheters evighet.
Avslutning, kapitel 22, verserna 6 till och med 21. 6. Och han sade till mig: dessa ord är trovärdiga och sanna. Herren, som är en gud för profeternas andar, har sänt sin ängel för att visa sina tjänare vad som snart ska ske. 7. Se, jag kommer snart. Salig den som tar vara på profetians ord i denna bok. 8. Jag, Johannes, är den som har hört och sett detta. Och när jag hade hört och sett det, föll jag ner för att tillbe ängeln som hade visat det för mig. 9. Men han sade till mig: nej, inte så. Jag är Guds tjänare, liksom du och dina bröder profeterna och alla de som tar vara på orden i denna bok. Gud ska du tillbe. 10. Och han sade till mig: försegla inte orden i denna boks profetior, ty stunden är nära. 11. Den som gör orätt ska fortsätta att göra orätt, och den som är oren fortsätta att orena sig. Och den rättfärdige ska fortsätta att leva rättfärdigt, och den helige att helga sig. 12. Se, jag kommer snart och har med mig lön att ge åt var och en efter hans gärningar. 13. Jag är A och O, den första och den sista, början och slutet. 14. Saliga de som tvättar sina kläder rena. De ska få tillgång till livets träd och få gå in i staden genom dess portar. 15. Men utanför är hundarna och trollkararna och horkararna och mördarna och avgudadyrkarna och alla som älskar lögnen och lever i den. 16. Jag, Jesus, har sänt min ängel till er för att vittna om detta i församlingarna. Jag är skottet från Davids rot och hans ättling, den strålande morgonstjärnan. 17. Och anden och bruden säger: kom. Och den som hör det ska säga: kom. Och den som törstar ska komma, och den som vill ska fritt få dricka av livets vatten. 18. Jag vittnar för var och en som hör profetians ord i denna bok. Om någon tillfogar något, ska Gud tillfoga honom de lidanden som det står om i denna bok. 19. Och om någon tar bort något av orden i boken med dessa profetior, ska Gud ta ifrån honom hans del i livets träd och den heliga staden som det står om i denna bok. 20. Han som vittnar om detta säger: ja, jag kommer snart. Amen, kom, Herre Jesus. 21. Nåd från Herren Jesus åt alla. Här är uppenbarelsebokens slut.